förra året så kom Filip Broberg fram och gjorde toksuccé i AIK. Sen har det gått jättebra i SHL tycker jag, i Skellefteå, för din ålder och allting. Vad känner du själv? Nej, men jag tycker det känns riktigt bra i Skellefteå. Jag trivs jättebra och laget tar väl hand om mig. Och, men jag tycker jag tar steg och steg för varje dag som går, så men det känns jättebra. Vad innebär att de tar väl hand om dig då? Nej, men alla i lagkamraterna är väldigt snälla och ja, hela föreningen är väldigt snälla mot varandra och även fansen. Så nej, men det är jäkligt kul att spela där uppe. Mm. Det roligaste då? Men det måste nog att vara och spela hemmamatcherna, tycker jag. Jag tycker det är bra tryck i hemmaborgen och det är bara roligt att komma ner varje dag. Och du bor själv, berättade du precis innan vi drog igång. Hur är det med cooking skills och städ skills och sådär? Nej, men jag tror jag är bättre i köket än vad jag är på städ i alla fall. Men jag har några specialiteter, lite potatisgratäng och kyckling och så. Det är bra på, skulle jag ändå säga. Brukar du bjuda grabbarna, törs du det? Nej, jag har faktiskt inte bjudit dem på det. Jag har bjudit tjejen på det och hon gillar det, så det är bra. Ja, det är bra det då. Hörru, det gick ju fort som sagt från AIK, bara ett år i Hockeyallsvenskan, sen rätt upp i SHL. Ja. Och du är ju fortfarande bara 18 år. Hur har det klivet varit? Nej, men jag har väl gått väldigt snabbt och jag fick ju chansen att vara med här igen förra året. Och jag försöker bara... Ja, fina med egna spel liksom och försöka spela så bra jag kan bara, oavsett vart jag spelar, och försöka hjälpa det laget jag är i, vinna så mycket matcher bara kan. Vad tycker du som back då har varit största skillnaden att komma upp? Och det är ändå lite mer organiserat, känner jag, så här. Men kände du hemma direkt eller fick de liksom, så här gör vi här? Nej, men jag hade ju med mig Jesper Frödén, med heter det, upp från AIK, och vi känner väl varandra ganska bra där i AIK, lärde vi känna varandra, så han har väl tagit hand om mig lite extra där uppe i Skellefteå, kan man säga. Vad gulligt, han är lite extra papp på dig. Ja, det kanske. Han och Oskar Östlund. Det var fint. Jag tänker, du gick ju som första svensk i draften i somras, 8 totalt, skrev kontrakt. Hur ser planen ut då? Nej, men jag tror det är ett år i taget egentligen, och det är nu allting börjar liksom, det hårda jobbet som man ska lägga ner, och jag tar ju det här året i Skellefteå och ska försöka utveckla så mycket jag bara kan, och sen tar jag sommaren och försöker träna så bra jag kan, och sen får vi se vad det leder någonstans. Vad sa du med Edmonton då? Jag såg någon kommentar där när de lånade ut dig att du måste ändå vara i alla fall 5-6 back, annars var det ingen idé. Ja, nej, men... Alltså, menar du då i... Ja, de tyckte att du skulle vara din Skellefteå 56 back. Mm. Annars kunde du lika gärna varit kvar där borta i AHL eller vad som helst. Jo, nej, men alltså jag är jättenöjd med mitt beslut att gå till, vad heter det, SHL. Det har verkligen varit rätt val för mig och jag känner mig jättetrygg i Skellefteå och jag får spela mycket och bra minuter. Så när jag trivs så är jag väldigt nöjd med det valet jag gjorde. Jag kan tänka, men det måste ju vara svårt också. Men det är klart, alla vill ju till den bästa ligan så fort som möjligt. Samtidigt så kommer jag vara klok och liksom, det är bra om man inte kommer dit oförberedd. Nej, men exakt. Man ska ta den tiden man behöver och när man väl får chansen så gäller det att vara redo. Man vet inte hur många chanser man får. Och som sagt, jag känner mig jättetrygg med det valet jag gjorde att stanna i Sverige, och det har fan känts rätt för mig. Så nu ska nog... Det blir ett roligt år nu i Skellefteå med slutspel och allt det som kommer skall. Så men jag ser verkligen fram emot det. Jag har sett att du gjorde någon podd häromdagen, tror jag. Var det med någon Edmonton, va? Ja, nej, men det var... Det finns stort intresse där, verkar det. Ja, men det var en podcast, vad heter det, genom FaceTime egentligen, som jag gjorde. Och ja, han tog väl kontakt och bara ville göra en snabb intervju. Det är tredje gången jag har gjort det med han, så jag gjorde det innan förra JVM också. Så, men det är kul att göra med honom, han är en rolig kille. Jag tänker, är det mycket intresse redan nu där borta i Edmonton för dig? Ja, men såklart man känner av det ibland så här, någon nyhetsbyrå ringer in och sånt. Men det var ganska lugnt ändå, tycker jag. Jag tycker jag lever ner av min fokus på Skellefteå och det här året med Skellefteå, och sen se vad det tar han. Förra JVM, då spelade du 4 matcher, va? Ja. Du fick lite blygsammare roll då. Jag misstänker att du kommer få en större roll nu, eller vad tror du själv?
Ja, men man tar ju den rollen man får och... Men hur känns det? Tror du att du får en större roll? Ja, men det hoppas jag att jag får. Och, men vi har riktigt bra lag har vi i år och vi satsar ju på inget annat än guld. Och då gäller det att alla förstår sin roll och är den bästa spelaren i den rollen. Vilken roll skulle du vilja ha då? Den rollen jag har nu. Ja, beskriv för dem som inte har sett. Nej, men jag vill i alla fall vara en ledande spelare, precis som alla andra ska vara det i sin roll. Och jag vill ju vara en stark pjäs 5-5 och även kunna döda deras bästa femmer, men även kunna producera offensivt. Och det är väl den rollen jag hoppas att jag tar i nu här i JVM och ska göra mitt bästa liksom. Det är ju en minst sagt stark backbesättning, det kanske är den starkaste delen i hela laget. Och det var till Harbalo här när det skulle tas ut backar och inte ens Victor Söderström kom med, men du kom med bland de första. Mm. Hur kändes det då? Nej, men det var jättekul såklart. Det är alltid en ära att få representera Sverige och som sagt, jag fick äran att vara med redan förra året och jätteroligt att få vara med igen. Det är inte så många som får representera Sverige i JVM, så men det ska bli riktigt roligt. Jag tror jag vet att du kommer svara på nästa fråga, för du är så himla ödmjuk, men jag vet också att det kommer att drälla av NHL-scouter. Nu är du redan draftad, men ändå, det kommer ju drälla av folk både från Edmonton och alla andra lag, och det kommer ju år även efter Edmonton kanske. Mm. Hur mycket tänker du på det där? Nej, ingenting egentligen. Gör du inte det? Nej, det gör jag faktiskt inte, utan jag gör det här för ett jobb, och det är att göra det... Göra det jag är bäst på, det är att gå ut och spela hockey. Det är inte att tänka på all folk som är där. Utan det är bara att gå ut och göra det sitt bästa och göra så bra man kan och sen ser man vad det leder. Du har verkligen ett sjukt fokus. Ja. Eller grymt ska man säga kanske. Ja, nej, men man försöker väl så gott man kan. Mm. Men det tänkte jag redan när vi... Det var ju på någon försäsongsmatch där med AIK. Mot Vita Hästen, kommer jag ihåg. Ja, redan då hade du liksom verkligen... Mm. Fokus klart. Är du så målstyrd? Men jag är ganska målinriktad väl, och jag vill ju uppnå mina mål och jag vill vinna så mycket man bara kan. Och det är väl så jag är som person. Och det är väl så jag är utanför också. Så det är alltid roligt att vinna och det är det man vill göra liksom. Ingen som vill spela julklasspel med dig då? Nej, jag tror inte familjen vill det. Jag tror faktiskt inte det. Jag kan inte se ett monster vid spelbordet där. Ska vinna. Nej, men jag och min lillebrorsa har väl haft ganska många tävlingar genom åren. Så det är ganska intensiva och lite arga ibland. Såklart. Ja. Hörru, du sa ju där att det gått bra upp i Skellefteå och du får mycket hjälp och så. Men finns det någon detalj du kan plocka fram som du känner att just den här detaljen har blivit bättre i mitt spel? Nej, men det är nog min försvarsspel. Att sortera ut i försvarszon, och, men även framför mål. Att, jag känner mig som en säker pjäs i försvarszon och en pjäs man kan lita på i försvarslägen med en minut kvar. Och det känner jag mig trygg med. Så det är väl någonting jag utvecklar det här året. Kan behövas, för när ni har en lättare grupp i en situationstecken, men redan i kvarten kan det bli värsta motståndet. Tror du blir nyckeln för att det här laget ska verkligen ta sig till medaljerna i år? Och ta en medalj? Nej, men för mig är det väl att, som sagt, att alla kör på sin roll och alla förstår vad sin roll är och gör den fullt ut. Det jag kände att förra året när vi vann U18 VM-guld, och det var ju för att vi kom ihop som en grupp. Vi var ju inte topptippade eller så, utan det var för att vi kom ihop som en grupp, och det vill jag att vi gör med det här laget också. Och det är det som kommer vara skillnaden mellan en medalj eller inte, eller kanske med en guld eller silver. En bra erfarenhet att ta med sig där. Ja, nej, men det var ett väldigt roligt U18 VM och man lärde sig ganska mycket från det, tror jag, som alla var med i det laget, kände väl vilken lagmoral vi hade. Hur får man, alltså det är väldigt kort tid. U18 VM går ju senare på året i april, då man kanske hunnit liksom köra ihop lite mer. Nu kommer ni från alla håll och skapar jättekort tid, en vecka här, hitta den där liksom. Även om ni har haft turneringen under hösten. Vad ska man göra för att hitta den sammanhållningen? Förutom att köpa sin roll då? Nej, men det är väl att alla spelar för varandra liksom. Att man spelar för var och en, sitter bredvid en i omklädningsrummet. Och inte spelar själv, utan man spelar för laget. Man blockar skott, allt vad man har liksom. Och man tänker inte på sig själv, man tänker laget först. Hur får man alla tänka så då? Är det liksom en deal man gör, om du förstår vad jag menar? Eller är det bara rätt plockade personer? Nej, men jag tror alla på den här nivån, hoppas i alla fall, har det mindset att det är laget före jaget. Speciellt i en sån här turnering.
där det är liksom en match och annars går man vidare eller så åker man ut liksom. Och det är det tankesätt vi alltid måste ha nu under den här turneringen, varje match. Så nej, men det ska bli kul och jag hoppas verkligen att vi kommer ihop som lag. Är du annars en av dem som kommer gå runt och påminna de andra om vad som gäller mentalt? Ja, kanske under matcherna kommer jag väl skrika lite, men oftast är jag inte en sån person att jag håller på och skriker på folk. Kanske visa vägen på isen istället, som det brukar heta. Ja, exakt. Man får vara en sån.